Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian igen. Jag ska gå igenom avsnittet medelvärde och median i er bok. Eller den heter också lägesmått eller genomsnittsmått. Och som ni ser här, lägesmått kallas även för genomsnittsmått. Och dessa används alltid när man ska beskriva ett statistiskt materials tyngdpunkt till exempel. Här ligger de flesta till exempel. Kring vilka värden resultaten kretsar kring. Ni kommer att se ungefär hur det ser ut senare när vi ger lite exempel. Men innan det så, när du vill beskriva en detta mängd med ett lägesmått kan du välja medelvärde. Det vill säga summan av talen dividerat med antalet tal. Det här ni lärt i årskurs 9 också. Medianen. Det vill säga mittvärdet, alltså mitten i detta mängden. Då talen står i storleksordning. Det är jätteviktigt att det ska vara i storleksordning. Vi kan göra det sen också. Typvärde är det enklaste. Det vanligaste värdet. På engelska heter den mode. Eller på svenska kanske säger man mode. Så när det handlar om mode så pratar man om, på svenska i alla fall, är att det är många som använder det. Till exempel skor. Vilka skor som är mode just nu till exempel. Vilken färg på skor till exempel. Men när vi pratar om värdena till exempel, är det vad det är vanligaste? Är det, om det är... Ja. Om det är tre som är vanligaste så det är tre till värde till exempel. Ska vi ge några exempel här. Okay, till exempel som ni ser på bilden där. Vid en incheckning eller incheckningsdisk på en flygplats antecknades passagerarnas bagagevikter i kilogram större. Man fick följande data för de 10 första personerna. Finns 18, 17, 20, 12, 22, 20. 17, 20, 14, 20. Bestämt typvärde. Och definitionen på typvärde är att den som är vanligaste. Så skriver vi här. Vi har typvärde. Då är det 20 kilogram. Därför vi har 1, 2. 3 som är 20. Medelvärde är hela tiden det är bättre med lite tjockare är hela tiden totala vikter den här gången dividerat med hur många bagage. Så har vi totala vikter. Har vi 18. Och där med 17. Och där med 20. Och där med 12. Och där med 22. Och där med 17. Och där med 20. Och där med 14. Och där med 20 igen. Jag ska räkna 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är bara 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är bara 9. 18, 17, 20, 12, 22. Det var 20 där. Det är 20 där också. Det är den som fattas. Det ska vara med 10. Så vi använder vår miniräknare här nu då. Så har vi 18, och därmed 17, och därmed 20, och därmed 12, och därmed 22, och därmed 20, och därmed 17, och därmed 20, och därmed 14, och därmed 20 igen. Och lika med. Så fick vi 180.
dividerar vi med 10, därför det är 10 väskor eller 10 bagage, så har vi 18 kilogram. Det är inte så långt ifrån 20 där. Medianen kan vi måste göra ordning på dem först. Så har vi den minsta är 12. Ja, jag skulle inte skriva lika med tecken där. Jag ska ta bort medianen där. Jag gör först att jag skriver dem i ordning först. Så här är jag, vad jag gör här. Så här är jag 12, 14, 17 direkt. Ja, 2, 17. Och sen 12, 14, 2, 17. Sen 18. Och sen 3. 22. Nej, 320, inte 22. Och sen 22. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och sen kryssar man dem. Om det är lätt att göra så gör man så. Ser ni att det finns i mitten där. Så median är också 18 kilogram. Så ni ser här nu ett typvärde lite sticker ut utifrån det medelvärde och medianen. Det är ibland det typiskt typvärde. Typvärde är inte lätt och det är lätt att se, men det är inte, ja, du kan inte använda den ofta, därför att det är samma med mode också. Det beror på vilket land kommer du ifrån. Till exempel mode i Sverige kanske inte är inte likadant som mode i Storbritannien eller i USA. Det är det också. Det är samma här. Så ibland man, ja, det är så begränsat. Det är den som är negativ med typvärde. Det kan ibland också att vi har två typvärde. Till exempel vi har 220 och 217. Så har vi två typvärde. Men medelvärde och medianen är lite bättre att använda. Men även medelvärde och medianen kan ha också sina nackdelar. Då kan vi se kanske här nu. Okej. Väl och beräkna lämpligt lägesmått för årsinkomsterna för de anställda i ett litet företag. Som ni ser här, så har jag, vi har 1, 2, 3, 4, 5 stycken som är anställda. Från 225 som är minst. Och sen från 2,9 miljoner som är högst. Och då skulle vi, om vi ska göra ordning på det så blir det så här. 225 000 kronor. Och sen vi har 250 000 kronor. 260 000 kronor. Och sen vi har 700 000 kronor. Och den högsta är 2 miljoner 900 000 kronor, 2,9 miljoner. Så i mitten där, 260 000, det är medianen. Provar vi addera allt den här, om vi adderar allt den här, så skriver jag här under. Provar vi den, så om vi räknar det så har vi 250 adderar med 260 adderar med 225 adderar med 700
Och där med. Och sen 2900 då. Okej. Okay. Så får vi 4 miljoner. Vad blev det? 4 miljoner 335. 1000. Om vi dividerar den så får vi medelvärde. Värde. 4 miljoner 335 000 dividerat med 5. Så om vi dividerar den här med 5 så får vi 867 000 kronor. Ser du att medianen och medelvärde, de skulle från vårt första exempel här, vi ser att de är nästan lika. Nej, de är lika egentligen. De är lika. Så ska det vara om det är jämfördelad. Men här ser ni att det finns en som sticker ut, 2,9 miljoner. Om det finns en extremt värde, då medelvärde är inte bra att använda för att räkna lägesmått. Då är det medianen som är bra. Som ni ser här nu. Att den här 867 000, det är mellan här. Någonstans här. Mellan 700 och 2,9. Och då är det inte det. Den representerar inte för de flesta. Den representerar bara en egentligen. Så den där. Och ja, lite i 700 000. Men det är 5 stycken. Den representerar inte ens de 3 stycken. Så det är inte bra. Så när de säger lämpligt lägesmått, ni måste titta om ni kan hitta extremt värde. Om ni kan hitta extremt värde, det är inte bra att använda medelvärde som lägesmått. Men om det är jämfördelat för den första, som vårt första exempel, jämfördelat är det bara 12. Det är inte så låg. Det är inte så låg. Och vi har 22 ändå som balanserade. Så det gick bra. Men de flesta ligger i 18, 17, 20. Okej. Okay. Ibland så ser vi inte som i första och andra exempel som vi hade. Att det bara rakt hur många är de och sånt. Ibland så sticker det finns som heter frekvens. Hur många gånger som den händer till exempel. Om vi läser exempel här, Adrian visar sitt resultat i minigolf, dels i en tabell, dels i ett diagram som ni ser där. Hur många slag per bana hade Adrian i medeltal? Så om vi skulle räkna medelvärde, det skulle vara slag per bana. Så vi skulle ha totala slag där uppe. Okay. Och hur många banor finns i minigolfen. Okay. Här det finns antal slag. Och här är antal banor. Så om vi tittar på antal slag bara. Den ser så här. Han gjorde ett slag på 3 banor. Så vi har redan 1 multiplicerat med 3. Hänger ni med? Hoppas jag. Addera med. Den andra nu, han gjorde 2 slag i 5 banor. Så det är totalt 10 egentligen. Men jag skriver 2 gånger 5. Addera med. Den tredje är 3 slag. På 8 banor. Så hur många slag blir det? Det är 24. Men jag skriver här också. Och den sista. Han gjorde 4 slag på 2 banor. 4 gånger 2. Och hur många banor är det? Då kan man addera allt den här. Jag skriver det också. 3
addera med 5, addera med 8, addera med 2. Så om vi räknar den så vi har 3, addera med 10, addera med 24, addera med 8, dividerat med, vad blir det, 18 eller? Så har vi 13 plus 24, det är 37, 45 va? 45 dividerat med 18. Så 45 dividerat med 18. Så får vi 2,5. Ungefär 2,5 slag per minut. Men det är per bana, inte per minut. Pratar om pulsen nu. Hur kan vi avläsa här också i stoltdiagram? Kan vi avläsa så här att antal slag kan vi räkna 3 där. 2 slag så blir det varje bana är 2 slag så 2, 4, 6, 8, 10. Här är det 3, 6, 9 och så fortsätter vi, det blir 24 då. Sen här är det 8, 9, 12, vad blir det? 15, 18, 21, 24. Okej? Okay. Så totalt är det här, så får vi också 45. Så det är jättebra att se att här, slag per bana. Så här betyder vi ska dividera ju. Så det kan man skriva slagbana så man ser vad man vill i den. Det är viktigt att skriva den här. Den som är ny i den här matte 1a är att ni kommer att se tabellform eller i diagram för att räkna median och medelvärde. Eller typvärde till och med också. Så lycka till. Jag kommer att gå igenom alla uppgifter i boken. Vi ses då om ni tycker att ni behöver mer hjälp. Men lösa först innan ni tittar.